prisbelönta bagaren Daniel Lindeberg är här. God morgon och välkommen. God morgon. Bokaktuell med en hel bok om lunchmackor. Yes. Och det är också vad vi ska göra här idag. Idag ska vi göra lunchmackor. Funkar ju precis lika bra som annan lunch. Alla lägen. Frukost, lunch, middag, kvällsmacka, mellis. Alltid. Absolut. Jag kan leva på mackor. Ja, Precis. också. Ja. Men du, var började din mackfascination? Jag tror mackfascinationen började nog redan från början när man var liten. Renklämma, kaviarmacka. Jag som alla andra tryckte en halv limpa Skogaholm med kaviar och drack 2 liter mjölk i högstadiet. Fina grejer. Och den där med ost in i mikron var också en klassiker. Ja, den har man rätt svårt att förstå idag faktiskt. Just där. Alla barn går igenom det, att man ska mikra formfranska. Ja. Liksom. Men idag är det lite annat. Idag är det lite en annan nivå, men fortfarande så här väldigt enkelt att göra lunchmackor. Ja. Och känna att det liksom har stagnerat lite. Att alla gör liksom samma mackor. Man gör ost och skinka eller man gör croque-monsieur. Det är jättegott. Det är det ju. Men efter den här kursen idag så kommer vi få Kommer jag ha en nytt. helt ny världsbild Kul. på mackor. Okej, vad börjar vi? Vi ska göra 2 megaklassiker som vi älskar i det här landet. Och det ena är ju biff och bea. Då kan man ju inte göra bearnaisesås med smör i. Men man kan göra en majonnäs som är smaksatt med estragon, färsk dragon och få liksom den här syran som bean har. Sen ska vi göra Tokyo, som är vår riktiga storsäljare på bageriet. Som egentligen bygger på, om man får säga, svennebanan-sushi. Alltså den här klassiska, det är ris, det är lax eller avokado, massa kikkoman-soja, wasabi och gari. Det ska vi göra. Sushi i bröd. Sushi i bröd, det var allt. Och sen ska vi även göra en tonfiskröra. Ja. Det är ju fint. Och För då, mig så är det väldigt mycket New York. Liksom. Tuna bagel. men du, kan inte du bara dra igenom, för vi pratade om det lite före. Tonfisk, man Yes. köper den på burk, kan vara lite Det tråkig. här är en sån här kanske. superkompis av i skafferiet. Ja. Tonfisk på vatten. Den i olja tycker jag Nej, den Ja, är den är inte. så den är inte lika god. Nej. Men det innehåller ju ganska mycket vatten här. Det ska man se till att krama ur. Verkligen ta ett par plasthandskar om man har, eller tvätta händerna. Och så krama ur väldigt, väldigt mycket så allt vatten försvinner. Och sen blandar man det med majonnäs. Då slipper man att det blir så här grått och dassigt och att det börjar rinna, som det ofta gör i mackorna. Men du låter den rinna av. Du klämmer lite på den där också. Så här. Den här kommer vi klämma ur så fort vi går ur bild sen. Så det skvätter i hela studion. Nej, men krama ur den verkligen ordentligt så att det nästan känns torrt. Och sen kommer vi blanda upp det med majonnäs, blekselleri, klassiska amerikanska tonfisksmaker. Jag brukar ta lite crème fraîche för att lätta upp majon där. Då rynkar du på näsan, eller? Nej. Jag kan lätt tycka att det kan bli lite läst. Aha. Det är lätt att såsen blir mer som en Det blir lite såsigare. såsigare. Men det är inget fel. Det kan vara gott att ha syra från crème fraîche också. Daniel, i din bok så har du första introt här handlar om vad är egentligen en macka och sen går du över på hur bygger man ihop en macka. Ja. Vad är svaret på de 2 frågorna? För de 2 livsavgörande frågorna. Framförallt bygga macka säger man ju ofta. I amerikanska engelska säger man building a sandwich. Det är just det, ganska ofta att man bara lägger kallskuret så här platt i mackan. Genom att bara liksom fluffa till det lite så får man en helt annan munkänsla när man äter. Det låter lite pretentiöst, men det gör ganska stor skillnad. Och sen, vad är en macka? Ja, bröd i alla dess former. Det var en stor utmaning med boken. Man kan inte göra en lunchmackebok utan att prata om bröd. Nej. Och samtidigt så tror jag att om vi hade lagt brödrecepten längst fram så hade folk blivit nervösa. Om man inte är man och 40 plus och har bestämt sig för att nörda på bröd. Så de ligger längst bak. Annars går det utmärkt att köpa från sitt bageri. Man kan köpa tunnbröd, man kan göra tortilladeg som är med i boken som är så utmärkt att göra med barn. Enkelt. Man behöver inte baka bröd, men jag tror många kommer vilja göra det. Får vi se dig börja bygga mackan nu då? Absolut, det ska vi göra. Vi kan börja med den här tonfisken i varje fall. Och då Pressa ur den ordentligt. Då. fuskar vi lite här för tvs skull. Det får vi kosta på oss. Men vi pressar ur så mycket det bara går. Och då ser man att det blir ganska nästan mycket. en deciliter. Så. Kapris, om man gillar det. Jag gillar kapris. Så här, chili flakes, finns i chili i alla möjliga olika former. Och det är ju gott med lite hetta.
Sen är egentligen bara röra ihop det här. Ska man tillsätta majonnäs så att det blir krämigt. Bara. Sådär. Tar ett bröd som alla har bakat hemma. Eller köpt fulbröd. Eller köpt fulbröd. Ja. Precis lika bra, sa du. Kanske inte just Skogaholm, men det finns många andra bra bröd. Mina ungar älskar den där nyss nämnda limpan. Så att En den klick i slinker ner. botten. Ja, men ganska det. Och har man cream cheese, då vill man ju liksom ha... Då vill man ju att det ska vara cream cheese. Och det är också en sån här grej som är lite svårt att förstå. Det är så många ställen. Nämner inga bensinmackar eller dylikt. Men hur man alltid bara brer smör eller majonnäs på ena sidan. Vem vill äta ett torrt lock i den andra? Liksom? Nej. Du får fortsätta bygga den där, så ses vi om en liten stund. Här. Daniel Lindeberg är här bakom oss i studion och ska bjuda på lunchmackor som vi har längtat efter detta. Och som man älskar en macka. Äntligen lunch. Ja. För er är det ju lunch också. För oss är det lunch. eller Det är hur? nästan middag för oss. Vad Men- bjuds det på? Vi tänker ju att vi ska göra varsin lunchmacka. Ja, Ja. Och ifall om det inte skulle funka live så har vi ju förberett macka. älskar Men- tv-fusket. Ja. Eller hur? Men jag tänkte också, bra lite tips. Tomat är ju en sån grej som, vi bor ju inte riktigt i ett land där tomaterna frodas. Nej, de brukar smaka vatten om vi ska Ja, vara men ärliga. precis. Så om det inte är tomatsäsong så tycker jag det här är ett sånt supertips. Så här semitorkade italienska cocktailtomater. Kan man ändå få lite umami-känsla. Kör du egentligen hela vägen igenom här Jag nu? brukar inte göra det. Nej. Men Du lämnar en det, liten- det är lite lättare än att hålla ihop. Annars brukar det bli liksom det där hamburgerproblemet som Ja, man mycket för. då När det lämnar vi lite. drar Men man vill iväg, ju ändå liksom. se när missarna görs. Exakt. Det kan inte bara vara perfekt i Nej, tv, eller hur? Då är frågan om vi är sushi eller biff och bea eller om vi är New Yorkie. Liksom. Jag är allt. Jag är också allt, men New York lät ju väldigt fint. Alltså. Precis. Så Jag tar det. då får du göra New York då. Då gör jag den. Ja. Ska jag ta den andra då? Cream cheese, ja. Du är sushi eller biff och bea då? Nej, jag kör sushi. Sushi, härligt. Du har blandat majonnäs med wasabi. Okej. Det finns ju antingen så kan man köpa pulverform eller så brukar det finnas så här små tuber man kan köpa på affären. Att om man mot förmodan skulle få tag på liksom färsk wasabi så känns det lite waste att lägga i en macka. Om man ska Ja, vara jag ärlig. fattar. Det är ganska milt. Man ska inte vara blyg här, va? Nej, man ska inte vara blyg. Nej. Brödet behöver kräm, vare sig det är cream cheese eller majo. Okej. Så, och så, även om man liksom har skurit upp det så man får ju vika upp. Aha. Kolla, nu höll det på att bli en sån mack-syndrom där när vi inte har Ska jag ha på båda? Ja. Ja. Okej. Vilken tur. vilken tur att du har oss här som Ja, men precis, gör där alla ser man ju missar. facit, perfektion. Ja, fast ändå inte. Ja. Kör du biff och Kör vi bea då? lite sallad. Bara bryta några blad. Går ju bra med vilken salladsort som helst. Det som är Ta någon säsong. god, helt enkelt. Exakt. Ska jag också ha det? Ja, det tycker jag. Men Jag Daniel, vågar inte göra något utan att få order. Här nu, Precis. för att, Nej. nu har jag fått skäll redan. kan inte du visa biffen och bean också? Får vi ihop allting samtidigt? Ja, men precis. Ja? Det kan vi göra. Biff och bea är väl allas favorit. Så. Och det är ju såklart, så om man är hemma så kan man göra den här mackan och grilla kött också. Det är Men om man slår på ett bageri så har man inte riktigt möjlighet. Då kör vi rostbiff. Så den går liksom att göra olika saker. Och det tycker jag så här, om man ska göra en liten bea på majonnäs, eller oavsett, även om man gör bea hemma så behöver man ha liksom ganska mycket syra så att det inte blir så fet smak. Då är det alldeles utmärkt att använda den här vinägern som dragonbladen ligger i. Aha, smart. Om man då Man börjar vet ta smak. utav den vinägern så kan man alltid fylla på med vitvinsvinäger tills nästa gång. Så bladen ligger täckta. Ah. Så ganska mycket sås. Det gillar man när det är bea, eller hur? Ska jag ha tonfisk på min? Du ska få lax på Det är det. väl jag ska ha tonfisk där. Så var det. Ska ha. Nu. Jag tänkte... Kan man få lägga några skivor lax. Och här hade vi, vad sa vi? Tonfisk, Tonfisk. lite kapris. Just det. Lekselleri. Just det. Kanske inte en barnfavorit. Då kan man ta bort det i så fall. Inga barn Eller så får man lära barnen äta. Man lär sig. Eller hur? Precis. Gör det här på båda sidorna också? Nej, nu kör vi bara en. Jag vill bara... Så hjälper jag dig lite med löken. Ja, här. det är gott. Verkar det som vi behöver hjälp? Persilja. Persilja, är gott. det är gott. Ja. Och sen lite där, för att få lite den här sushi-känslan nu då, även fast det är kallrökt lax, så kan man pensla laxen med soja. Då kommer man få lite den här hjärntänket att nu äter jag sushi. Härligt.
Och då kan du välja om du vill ha. Nu har jag ju tjej lyckats få tag på lite tomater. För att det var tv. Men annars, antingen kan man ta semitorkade tomater eller färsk tomat. Jag tar gärna en färsk. Du tar gärna. Du känner att den ändå ser... Liksom, den såg god ut. Det ser ut som man har sett... Man gillar ju när den är så där stor. Va? Exakt. Bifftomat är ju vackert. Oj. Ja. Avokado. Ja. Förskuren. Det är liksom bara gröpa ur och lägga på laxen. Så här borde man ju alltid ha det i livet. Ja. Tänk om det var så här hemma. En Daniel Så Lindeberg enkelt. som har stort pass på. Sen behöver egentligen du bara avsluta med lite flingsalt. Lite flingsalt på Eller toppen. hur? Liksom. Och här har du lite annat Precis. gottigt. Lite gari. Det är gott. Picklad ingefära. Ta lite med skeden här. Ja. Och sen så ska vi ha lite rostad sesam, brukar man ha på sushi. Det är ju gott. Och lite gurka. De har man egentligen fått med hela liksom, Det är ju värsta lyxmacken här. Vad sushi-tänket. härligt. Så, Ja, det är ungefär så vi behöver göra. Sen klämmer vi ihop och det här. gurka. Precis, gurka. Och biff och bea, samma sak. Lite fluffigt med rostbiff. Snor en servett här. Vi närmar oss ätstadiet. När man så här, Och då är ju frågan om man kommer kunna, på tal om tv-fusket, äta det här med någon slags bevarad värdighet. Men vi kan ju göra ett försök. ja, det tycker jag. Ja, du kör också Titta. färsk tomat. Ja, men vi gör det. Nu är det så fint. Bifftomat är ju fantastiskt. Ja, det är ju... Även om det inte är riktigt är säsong. Nej, det kanske inte. Ja, Ja, ska vi? Alltså, är vi redo? Ja, om vi är. Skål då. Skål! Skål. Oj, oj, oj. Det gick ju att äta ganska bra. Tycker jag. Man får snåla lite med tugstorleken bara. Precis. Gud, Man får vad inte gott gapa att efter äta mycket, men det var ju jättegott. sushi så här. Precis. Smidigt också. Men det blir Smidigt. sushi-känsla, eller? Ja, verkligen. Och jag är genast på Manhattan eller något. Du på Manhattan, ja. Det är ju ganska härligt. Ja. Jag tänker den här tonfiskrören, där kan man väl göra lite sin variant, eller? Absolut. Man kastar i lite vad man gillar. Och det man har i kylskåpet. Jag tycker bara just se till att krama ur det där vattnet. Så det inte blir så här blaskigt och grått, utan få en fastare fyllning. Men du Daniel, om du får 30 sekunder på dig att slå ett slag verkligen för mackan som kanske har lite oförtjänt rykte ibland. Ja, men det känns som den är lite på väg tillbaka. Ja. Jag vill ju tro, nu har det ändå, framförallt i Stockholm, så har det ändå öppnat lite mackrestauranger på sista tiden. Och jag hoppas att vi kanske kan ta över hamburgerträsket. Det känns ändå som hamburgarna, det är gott absolut, Det är gott, men hur visst. många hamburgare kan man äta? Jag tror ändå mackan är redo att ta över det. Det finns alltid hemma, man kan göra med vad som Kan helst i stoppa en hamburgare kylskåpet. i mackan verkar det som. Precis, kan man göra. Allt går om man bara vill. Ja, du har övervunnit mig i alla fall. Det här var fantastiskt gott.